Maestro E228, det är en 4G-router med snabb uppkoppling och den ersätter en tidigare 3G-router som vi har haft i sortimentet från Maestro. Den är extremt kompakt, har både Wi-Fi, GPS och 4G-anslutning och dessutom dubbla nätverksportar. Sen har den också seriellt gränssnitt för äldre typer av utrustningar och en IO-port för att koppla in givare till exempel. Maestro E220 är en extremt välbyggd router som är både kompakt och pålitlig och dessutom erbjuder en snabb uppkoppling. Maestro E220 är extremt liten, snabb uppkoppling och har de flesta gränssnitten du behöver. Titta in på vår hemsida www.induo.com eller slå en signal på 08 659 4300 så berättar vi gärna mer om routern. Tack och hej!